Vad gapar du på, idiot? Cocktail eller brännvin? Ja, vi skulle ta oss lite snabbt, lilla fröken. Varsågod, cocktail. Varsågod, jag ska komma på. Är ni så sjuk? Det är nog inte så farligt. Jag har lite feber. Och så har jag så ont i halsen. Mamma, jag tror det går. Adjö. Och så har jag såna underliga vita fläckar. Titta! Nej. Det är nog bara lite början till difteri. Ja. Samen glömde sin nästa. Varsågod. Tack. Bravo! Och vad ska vi göra nu då? Voilà!